från Riksarkivet. Jag heter Kerstin Söderman och jobbar bland annat med programverksamhet. Jag ska berätta lite kort om föredragsserien innan jag lämnar över ordet till Åsa Karlsson, dagens gäst från Riksarkivets svenskt biografiskt lexikon, som ska berätta om hur de gör när de väljer ut vilka personer som ska komma med i lexikonet. Inom Riksarkivet finns kunskap om arkivens innehåll och funktion i samhället och om användning av dem. För att dela med oss av den kunskapen erbjuder vi den här serien med digitala föredrag. Vi berättar om historiska händelser och företeelser, vad som finns i arkiven och hur du hittar information hos oss. Föredragen spelas in och publiceras i Riksarkivets YouTube-kanal. Passa på att ställa frågor i chatten under föredraget så besvarar Åsa så många som möjligt under de sista 10 minuterna. Och frågestunden kommer att modereras av Claes Westling. Och nu till dagens gäst, Åsa Karlsson. Varsågod, Åsa. Tack så hemskt mycket. Hoppas jag hörs bra. Jag ska prata lite grann om det du sa, hur vi väljer ut de som ska vara med. Men jag tänkte börja lite grann en historik, vad Svenskt biografiskt lexikon är och hur det har utvecklats. Och så ska jag avsluta med att visa lite grann hur vi jobbar och vad det får för resultat. Ja, det här är ju ett gammalt projekt som jag ska prata om, men vi är fortfarande igång. Arbetet med Svenskt biografiskt lexikon, eller SBL som vi brukar säga, det påbörjades 1913, 110 år i år. Och det första bandet kom ut 1918. Och arbetet leddes av Bertil Boethius som vi ser här på bilden. Han blev långt senare riksarkivarie och det målade porträttet där, det är från den tiden. Men när han började med det här, då var han en ung amanuens i Riksarkivet. Och den unga amanuensen ser ni i tidningsklippet där. Finansieringen, nu ska jag se. Ett ögonblick, det ville sig inte riktigt. Nu. Finansieringen av det här projektet, det stod Bonniers förlag för. Det var ju då det absolut största bokförlaget i Sverige. Och man hade ett mycket tätt samarbete mellan Bertil Boethius och Carl Otto Bonnier som ni ser här. Och där ser ni också överenskommelsen som man gjorde 1913. Man hade höga ambitioner. Man tänkte sig 22 band inom en ganska rimlig tid. Men man hade inte så stora resurser. Det var först 1925 som man fick sin första vetenskapligt utbildade redaktionssekreterare. Artiklarna då såg ungefär ut som nu. De var kanske lite kortare och inte lika detaljerade. Men i stort sett är det samma upplägg. En stor skillnad är att man tog även med levande personer på den här tiden. Det blir ofta så när ett förlag är inblandat att de tänker sig att det vidgar kundkretsen att också ta med då levande personer. Fler vill köpa böckerna. En annan sak som är lika med idag det är att man använder fackexperter för att skriva artiklarna. Här ser ni ytterligare en bild från redaktionen. Den låg då i gamla Riksarkivet på Riddarholmen. Och här ser vi Bertil Boethius med Anna Wester som var anställd som redaktionsassistent. 1931 hade 10 band av SBL utkommit. Och ni vet han utlovade 22 från början. Men man hade bara gjort 4 bokstäver. Inte ens det. Man hade kommit till De la Gardie. En orsak var att artiklarna blev liksom längre och längre. Man blev noggrannare och noggrannare. I det första bandet så kunde man klämma in 322 artiklar på 800 sidor. Men i band 10 så var det bara 139 artiklar på lika antal sidor. Så då förstår ni att artiklarna blev verkligen mycket längre med tiden. Och Albert Bonniers förlag, de började inse att det här kommer inte bli några 22 band inom rimlig tid. Och de tyckte att det börjar bli lite dyrt. Det här är inte lönsamt för oss att ge ut. Så man beslöt sig för att lägga ner utgivningen.
1931 efter 10 band. Och det kanske inte, vi ska inte klanka på Bonniers här, för att det är ju kommersiellt otroligt riskfyllt att göra sådana här lexikon. Man kan inte vara förvånad att de gav upp. Men Bertil Boethius, han gav inte upp. Han startade 1936 Samfundet för svenskt biografiskt lexikons utgivande tillsammans med professorerna Anton Blank och Henrik Schück, två litteraturvetare. Samma år lyckades de få medel från en statlig finansiär som då hette Humanistiska fonden. Och man fick också hjälp från Vitterhetsakademin som kunde då stå som huvudman för projektet. Man rekryterade en ny huvudredaktör som hette Bengt Hildebrand. Men utgivningen gick väldigt långsamt under hans tid. På knappt 20 år så kom bara 5 band ut jämfört med då 10 band på 13 år tidigare. Bengt Hildebrand var en oerhört kunnig personhistoriker. Kanske en av de kunnigaste vi någonsin haft i det här landet. Men han drog också på sig mycket kritik. Inte för själva innehållet i lexikonet. Alltså det ansågs alltid ha hög kvalitet. Men utgivningen var väldigt långsam, som jag sa. Artiklarna blev väldigt långa. Och man tog med väldigt många personer. Alltså många personer, långa artiklar. Det gick extremt långsamt framåt. Hildebrand, han hade också startat något som hette Personhistoriska institutet. Han ville liksom, han nöjde sig inte med ett lexikon, utan han ville vidga och ha ett helt institut. Men det splittrade ju tiden, framförallt hans egen tid, och det splittrade de resurser man hade. Och det bidrog också till att det gick så långsamt. En märklig omständighet gav honom väldigt mycket kritik. Han skrev nämligen väldigt många artiklar själv om personer och släkter. Man tror över 500. Jag ska återkomma till det. Han hade vissa svagheter i sin personlighet som ställde till det. Det gällde bland annat hans sätt att hantera pengar. Han hade väldigt stora utgifter för bilresor, konferenser, forskningskostnader. Och en orsak till det var att han brukade arbeta hemma. Det tycker inte vi är ett dugg konstigt nu efter pandemin. Men på 40-50-talet så var inte det det vanliga. Och problemet var att när han då behövde en bok som fanns i biblioteket på redaktionen, då ringde han dit och sa, nu får ni skicka mig den här boken. Och då ringde de på en taxi och skickade boken med taxi. Och det här kunde hända flera gånger per dag. Det blev ju jättedyrt. Som jag sa så skrev han väldigt många artiklar själv, över 500. Och det var väl kanske inget problem i sig. Men han tog ut författararvoden för alla artiklarna samtidigt som han hade heltidslön som huvudredaktör. Och till slut så ledde alla de här sakerna till att det blev en kris för SBL. Och för att lösa den krisen så tillsatte man en statlig utredning för att bestämma sig. Liksom, hur skulle man göra med det här lexikonet? Den här utredningen kom fram till att för det första så har SBL ett stort vetenskapligt värde. Och därför är det viktigt att man ska fortsätta att ge ut det här verket. Men man valde då att inrätta Svenskt biografiskt lexikon som en självständig statlig myndighet med egen finansiering. Så man kopplade loss det från Vitterhetsakademin och Humanistiska fonden och man fick egna pengar. Och den här myndigheten fick alltså samma namn som lexikonet, Svenskt biografiskt lexikon. Man definierade uppdraget som myndigheten hade väldigt tydligt. Och det handlade om att ge ut lexikonet, inget annat. Och det här personhistoriska institutet som Hildebrand ville ha, det la man ner helt enkelt. Och man fick också bättre personalresurser så att man skulle kunna jobba snabbare och effektivare.
Till ny huvudredaktör så utnämndes historikern Erik Grill, som alltså också blev myndighetschef för en av Sveriges minsta myndigheter. Han satte genast igång med massor av energi och styra upp arbetet och lägga fast principerna för hur man skulle jobba. Och jag kan säga att många av de här principerna, de följer vi fortfarande efter mer än 60 år. 1978 så utnämndes Birgitta Lager till huvudredaktör. Hon var den första kvinnan då på den här posten. Hon hade jobbat på redaktionen ända sedan slutet av 1940-talet och var så otroligt erfaren. Och vi menar på, när vi har studerat historien, så tror vi att det var nog hennes förtjänst att lexikonet faktiskt överlevde den här Hildebrand och all turbulens med pengarna och problemen som man hade. Det var hon som utgjorde kontinuiteten och såg till att det kom igång igen. Man kan ju bara undra varför hon inte blev huvudredaktör redan 1962. Men det har inte jag något svar på faktiskt. Men 1978 så blev hon huvudredaktör och satt då till 1984. Då Göran Nilsén tog över. Det var under hans tid som man började fundera om man skulle kunna publicera lexikon på något annat sätt än i traditionella böcker. Och regeringen var då på 90-talet väldigt intresserad av det här, och man lyckades få fram ganska mycket pengar för att göra den här CD-ROM-skivan. Ni ser lite reklam för CD-ROM-skivan där på bilden. Den kom i slutet av 90-talet, och då hade man skannat in hela lexikonet och OCR-läst och gjort, alltså gav en möjlighet till fritextsökning. Och det här var ju en enorm sensation när det kom. Alltså lexikonet blev någonting helt annat än det hade varit hittills. Ni ser ju på bilden där när Göran Nilsén står med den där traven av böcker som de gillar att ha med på bilderna. Ja, plötsligt så hade man en CD-ROM-skiva med alltihopa på. Det var ju en enorm utveckling. Och det här låg i framkant. Alltså det här programmet, Adobe-programmet, som man använde för att läsa på skivan. Det fanns inte ens i Sverige, utan man fick lägga in det på skivan så att folk skulle kunna använda den då. Så det var verkligen tidigt och blev väldigt uppskattat. Jag kom hit 2002 och efterträdde Göran Nilsén som huvudredaktör. Och en av mina första uppgifter var att ta fram en ny sån här CD-ROM-skiva. Och då publicerade vi den 2004, och vi var väldigt optimistiska. De första hade ju sålt jättebra. Så vi beställde 2000 exemplar och satte igång och marknadsföra. Men det var inte det intresset längre. Alltså redan 2004 så tyckte folk att nej, vi vill inte ha sådana där CD-ROM-skivor. Vi tycker det ska ligga på nätet. Och då insåg vi att ja, nu måste vi börja jobba med det här, att göra det tillgängligt på nätet. Det tog väldigt lång tid och var svårt att få fram pengar. Det var ingen regering som var intresserad längre, utan jag fick söka forskningsstöd från Riksbankens jubileumsfond för att få till det. Men det fick vi, och vi lyckades få ut det för 11 år sedan. Våren 2012 kom det ut gratis på nätet. Och det är jag också väldigt glad för att först pratar man om en betaltjänst och så vidare. Men i den vevan så började saker bli gratis på nätet, och det här är ju bekostat med statliga medel. Det kändes naturligt att det skulle vara gratis, och det har det varit. Och det har ju varit en enorm utveckling för oss. Alltså vi har ju användare på ett sätt som vi aldrig varit i närheten av tidigare. Jag brukar säga att jag tycker lexikonens tid är nu, när de kan vara så lätt tillgängliga. Och till och med kan man ha dem i telefonen. Det låter inte så märkvärdigt längre. Men för 10 år sedan när vi gjorde den här appen, så var det fortfarande lite kul och märkvärdigt. Att man kan ha en app i telefonen och ha alla dessa tjocka böcker tillgängliga var man än är. Ja, vi genomgick också vissa organisationsförändringar för några år sedan.
Och det berodde lite grann på att, eller det berodde mycket på att det blev svårare och svårare för en liten myndighet att klara sig med alla administrativa krav som ställs på små myndigheter och på stora myndigheter. Så att 2009 så upphörde vi som egen myndighet och blev en del av Riksarkivet, och det är vi fortfarande. Ja, det var en historik. Nu tänkte jag gå in lite grann på den här frågan som vi annonserade i rubriken. Vem kommer med? Hur ser urvalet ut av personer? Och jag kan säga att det är väl den vetenskapligt största utmaningen med det här arbetet. Och med alla sådana här lexikon av liksom lite mer generell karaktär. Dels är det ju så att vårt existensberättigande, det ligger ju i att vi kan göra ett urval som så att säga, både fackmännen, vetenskapsmännen och så vidare, och fackligt kunniga på olika områden kan tycka verkar bra liksom och korrekt. Men också som tillfredsställer allmänheten, den vanliga intresserade i allmänheten som vill veta någonting om en viss person. Vi måste liksom kunna tillfredsställa båda de här intressena. Det här är ju inte vi ensamma om att ha det här problemet hur man ska välja ut, utan det gäller ju alla som ska skriva ett översiktsverk av något slag. Jag menar, ta sånt som den svenska pressens historia, den svenska litteraturen, jordbrukets historia, svensk kyrkohistoria, musiken i Sverige och så vidare. Det har ju kommit jättemånga sådana verk under 90-talet och 00-talet. Alla har samma problem. Man måste liksom bestämma sig. Vad är viktigt i historien? Vad vill vi lyfta fram? Och vi då? Vem är viktig? Vem har gjort en viktig insats som behöver finnas kvar och vara ihågkommen? I, inte evighet, men i alla fall ganska länge. När vi gör urval till Svensk biografisk lexikon, då utgår vi från ett syfte som har fastlagits för vår verksamhet. Och det står så här. Lexikonet ska utgöra en på förstahandskällor baserad generalinventering av betydelsefulla personligheter och deras gärningar under olika skeden av det svenska samhällets utveckling. Det är väldigt brett som ni hör. Och man betonar ju ganska mycket gärningen. Den offentliga gärningen. Och det är det som vi går mycket på. Vi har några grundprinciper som vi följer. Man måste till exempel vara avliden. Alltså det var ju inte så som jag berättade tidigare. I de första 10 banden som kom levande personer med. Men från band 11 så bestämmer man om man ska vara avliden för att komma med. Det här skiljer oss från ganska många andra sådana här biografiska lexikon. Till exempel de i Norden i övrigt. Både i Finland och i Norge har man tagit med levande personer, i Danmark och så vidare. Vi tycker att det är en viktig princip att gärningen ska vara avslutad innan man skriver om den och innan man liksom värderar eller bedömer den, för det innebär ju det i någon mening. Men det finns ju också problem med att man utesluter de levande. Det minskar marknadsvärdet, vilket vi inte behöver bry så mycket om eftersom vi är skattefinansierade. Ett viktigare problem är att det tar ganska lång tid innan olika samhällsförändringar slår igenom i urvalet av biograferade personer. Och det bidrar till en viss eftersläpning. Det kanske märks mest när det gäller kvinnornas andel i lexikonet. Det är ju först de senaste 70 åren som kvinnor kommit ut på den offentliga scenen i liksom större utsträckning, i större kvantitet. Och det är ju fortfarande så lever ju många viktiga pionjärer, tidiga kvinnor som har gjort viktiga saker. Och vi kan inte biografera förrän de är avlidna. Vi har jobbat väldigt mycket med den här frågan, att försöka öka andelen kvinnor i lexikonet. Och i band 34 så är vi uppe i 15%. Det låter ju som ingenting, men det är i våra sammanhang faktiskt ganska mycket. Men det här är en ständig utmaning som man liksom aldrig kan
slappna av, utan man måste ständigt jobba med att hitta viktiga gärningar. Men det gäller inte bara kvinnor, utan det gäller även annat som nya yrken till exempel, eller nya verksamhetsområden. De blir ju inte omskrivna förrän centrala företrädare har avlidit. Och det kan därför dröja väldigt länge innan man kan liksom fånga upp nya fenomen. IT, digitalisering, allt som är så viktigt idag, det syns inte många spår av det än, utan det ligger ju i framtiden fortfarande i största delen. En annan princip som vi arbetar efter, det är att man måste verka inom eller för det svenska riket. Och med svenska riket så menar man då hur Sverige har sett ut vid varje given tidpunkt under historiens gång. Det låter lite luddigt, men det betyder att det viktiga är om man är född i Sverige, i det svenska riket, eller har verkat för det svenska riket. Och inte vilket språk man talar, vilket medborgarskap man har haft och så vidare. Det innebär också att Finland är ju en del av Sverige till 1809, och därför tar vi med det, viktiga personer i Finland före 1809. Vi tar med de baltiska och de tyska provinserna när de var svenska provinser. Estland till exempel, eller norra Tyskland. Vi tar också med tillfälliga besittningar i Amerika som Nya Sverige, Sankt Bartolomé och sådana här. Vi tar inte med landskap som var danska. Alltså så länge de är danska så bryr vi oss inte om dem, som Bohuslän och Halland och Jämtland och så vidare, Skåne. Utan vi väntar till de har blivit svenska då på 1600-talet. Vi tar heller inte med norrmän under den tid som Sverige och Norge var i en union. För då resonerar man så här att Norge var ett eget land, men i en union med Sverige. Det var inte en del av Sverige. Så det är så vi tänker. Så jag kan säga att urvalet är kopplat till geografiska gränser. Alltså inte till var man är född, som jag sa. Inte vilket medborgarskap man har. Eller vilket språk man talar. Eller någonting sånt. Utan det är den gärning som man har gjort i Sverige eller för Sverige. Och med för Sverige menar man ju diplomater eller de krig som har förts utanför Sverige. Eller vissa konstnärer eller operasångare eller liknande som måste göra en karriär utanför Sverige för att överhuvudtaget ha en karriär. Vi tar heller inte med utvandrare i någon större utsträckning. Det var jättestort under 40-50-talen. Det var väldigt många emigranter som kom med i lexikonet. Nu tar vi bara med sådana som också spelar en roll i Sverige, även efter att de har emigrerat. Vi hade till exempel nyligen Svante Svensson. Han var den första svensken i Texas 1837, tror jag att det var. Men han spelade också roll i Sverige, för att han var väldigt negativ till slavsystemet som ju var otroligt förhärskande då i Texas. Så han rekryterade smålänningar från sin födelseort. Han kallade dem sina småländska cowboys. Och det var många, så att han hade mer eller mindre rekryteringskontor i Småland och rekryterade många över till sin stora ranch där, som fortfarande faktiskt finns kvar och drivs i familjens ägo. Och det är exempel då på en person som vi har tagit med. Ja, om jag ska komma in lite grann på kronologin också, alltså hur långt tillbaka i tiden går vi, hur långt fram går vi? Det är från 1000-talet ungefär och framåt. Det här är en runsten som handlar om slaget vid Fyrisvallarna 985, och den visar jag för att där fanns Styrbjörn Starke med. Det är en av de tidigaste personerna som vi har med och som man vet verkligen har existerat. Han var en tvättäkta viking och han stupade då i slaget vid Fyrisvallarna 985. En ännu tidigare person var hans farbror Erik Segersäll, som inte stupade, utan han levde efter 985 och han var lite äldre än Styrbjörn. Men längre tillbaka än så är väldigt svårt att komma och säkert veta att de har levat. Det finns personer, om ni tittar, så finns det personer födda på 400-talet och 500-talet.
namn som finns med. Men vi vet inte, det finns inte tydliga belägg att de verkligen har existerat. Det kan vara mytiskt. Vi har till exempel kungarna i Kungsögarna i Gamla Uppsala med. Men det vet man ju egentligen inte vad de har hetat och så vidare. Men man kan väl säga att de här tidigaste tiderna är inte så representerade. Det blir allt mer personer som är födda och verkade på 1800- och 1900-talen. Men det spelar också stor roll vilken bokstavskombination vi arbetar på. Vi arbetar ju alfabetiskt hela tiden. Så när vi till exempel var på SP så blev det många sparre från 1600-talet och så vidare. Här påverkas vi också mycket av forskningen. Där forskningens fokus ligger, där ligger också vi. Vi kan inte liksom själva skapa så många artiklar. Och där kan man säga att forskningens fokus är ju mer och mer nyare tider. När det gäller mer socialt och yrkesmässigt så har vi inte så många principer. Vi brukar säga att regenter, statsministrar, fältmarskalkar och ärkebiskopar kommer med på grund av rangen. Men det stämmer inte till 100%. Det finns en del såna här expeditionsstatsministrar och så vidare som vi inte har med. Men i övrigt så ska inte rangen spela så stor roll, utan det är gärningen det handlar om. Gärningen i offentligheten. Det räcker till exempel inte med att man har suttit med i regeringen eller varit landshövding eller någonting. Utan det måste finnas en gärning som vi kan se och skriva om. Det är ett ganska brett fält i övrigt och det breddas hela tiden. Ni kommer att se det när jag visar lite exempel här. I lexikonets tidiga historia så var politiker och ämbetsmän väldigt viktiga. Massor av militärer, präster, men också många konstnärer, författare, vetenskapsmän och, lustigt nog, väldigt många skolrektorer finns med i början. Men vad som man uppfattar som betydelsefullt, det förändras ju ganska mycket över tid. Och vi har ju arbetat med det här lexikonet i mer än 100 år. Och ganska mycket har hänt på den tiden kring vad tycker vi är viktigt. Vad är viktigt i historien? Vad ska lyftas fram? Vad ska vi minnas? Det är ju både de enorma samhällsförändringar som har skett på de här 110 åren. Men också hur universitetsforskningen har utvecklats och vad folk forskar om och vad vi då kan ta med. Allt det här påverkar oss. Det påverkar både artiklarnas utformning, de uppgifter man kan ta med och också alltså urvalet av personer som vi kan biografera. Och en viktig förklaring är ju här att artiklarna skrivs till största delen av aktiva forskare inom många olika vetenskapliga discipliner. Och det gör att vi påverkas väldigt mycket av vetenskapens utveckling. Men även då allmänna trender inom forskningen får genomslag. Jag menar, i början var det väldigt mycket storsvensk nationalism och en väldig fixering med staten. Det är ju inte lika framträdande längre eftersom det naturligtvis den här fixeringen med staten finns ju förstås kvar. Det är ju offentliga gärningar. Men idag försöker vi också lyfta fram grupper som tidigare har varit marginaliserade, personer som tidigare har varit marginaliserade. De här kanske inte har varit så marginaliserade, men jag kommer till det. Vi har ett brett urval idag skulle jag säga och alla fält har blivit möjliga. Alltså det är gärningen som är viktig. Vi brukar säga att den ska ha betydelse utöver att man har gjort sitt jobb. Vilket är jättesvårt att definiera, men det kanske är någon liten tanke. Vi har till exempel ökat mängden personer från populärkultur och från idrott i de senaste banden. Här ser ni några exempel. Någon slags motorsport, TT-förare, en tyngdlyftare och en idrottsledare. Öster är väl hans lag. Jag hoppas jag sa rätt nu, annars blir nog säkert någon arg. Men också då populärkultur. Ni ser Lill-Babs här. Det var någon som sa till mig, ja, hon kanske inte hade kommit med för 20-30 år sedan.
Jag vet inte. Jag tyckte att det var självklart. Hon stod för någonting nytt. Hon utvecklade sidor av populärkulturen som inte fanns tidigare. Så vi tyckte det var självklart. En viktig sak som vi ofta uppmärksammar det är att personer som är pionjärer ska komma med. Alltså man är först inom någonting. Och då vill jag säga att vi uppfattar också första kvinna på ett fält som en pionjär, som ett argument för att komma med i lexikonet. Man måste också säga att det ska inte behöva vara en positiv gärning. Alltså vi skriver inte helgonbiografier. Även personer som har gjort mer tvivelaktiga saker, skurkar av olika slag, kan komma med om det finns något liksom nytt eller något remarkabelt av något slag. Sen får man erkänna att så många sådana har vi inte. Det är ju väldigt svårt att hitta den typen av gärningsmän, höll jag på att säga. Men det kanske är relevant ord här. Men alltså det viktiga är att det ska vara neutralt vilka vi väljer ut. Inte några positiva exempel eller negativa exempel. Och det är gärningen som står i centrum. Det har jag nu upprepat många gånger. Men det är faktiskt jättesvårt att säga. Vad är en betydelsefull gärning? Jag kämpar hela tiden med denna fråga. Och det finns inga enkla svar. Man liksom får prova sig fram och inse att man kan göra misstag. Man kan missa viktiga eller man lyfter fram de som kanske inte var så viktiga. Det får väl historien avgöra hur rätt eller fel vi har gjort. Man kan bara göra sitt bästa. Men det viktiga är också att titta lite grann på hur har en gärning uppfattats och hur har den blivit omskriven. Både i den tid personen levde men också av forskningen senare. SBL existerar ju inte i ett vakuum. Vi är ett hjälpmedel för forskning. Vi brukar säga att vi tillhör av forskningens infrastruktur. Men vi är också väldigt beroende av forskningen. Framförallt för att hitta författare. Och forskning ser väldigt olika ut inom olika områden. Och man har väldigt olika syn på betydelsen av det biografiska. Det är lättast inom konst, arkitektur och litteratur. Både lättast att hitta personer att biografera och personer som kan skriva. Det finns mycket biografier. Om man har ett intresse för det biografiska, för den här personen som har skapat konstverket eller det litterära verket. Det är en viktig aspekt i forskningen och det är en viktig aspekt på konsten och litteraturen. Svårast tycker vi att det är inom naturvetenskap, medicin som de här bilderna ska representera. Och näringslivet. Naturvetare och medicinare, de skriver inte så där jättegärna om sina föregångare. De är inte jätteintresserade av sitt ämnes historia. De blickar liksom alltid framåt mot nästa upptäckt och nästa viktiga rön som de ska komma fram till. Här betyder ju förstås idé- och lärdomshistorikerna mycket för oss, vetenskapshistorikerna. De hjälper oss att få fram biografier om viktiga personer som ni ser Nanna Svärd som var den första kvinnliga professorn. Och Rut Svensson som var också en väldigt tidig läkare och gjorde stora insatser. De här kvinnorna har ju varit pionjärer på sina fält båda två. Men också att lyfta fram en person som Nils-Erik Svensson som betydde enormt mycket för forskningsfinansiering. Under en lång tid på Riksbankens jubileumsfond. Det är också en viktig sida av forskningen som man måste tänka på. Näringslivet är också svårt. Oftast så betonar man ju företaget när man talar om näringslivet. Och kanske inte alltid de som har varit viktiga företaget. Möjligtvis grundaren kan man vet någonting om att vara känd. Men annars är näringslivet liksom väldigt opersonligt när man skriver historia. Här har vi några exempel på
på personer som faktiskt är kända och har varit viktiga för sina företag, som vi kan se. Ja, när man har gjort urvalet, då ska man ju också hitta en författare. Jag har antytt några gånger, det är ett problem i sig. Vi vill gärna hitta en så kunnig författare som möjligt på just det, den person eller det område som det handlar om. Men vi gör ju också ganska mycket av jobbet här på redaktionen. Och jag tänkte jag skulle gå igenom det lite grann innan vi avslutar den här föreläsningen. Jag ska ta en exempelartikel här. Han heter Anton Stuxberg. Han var så låg och hade en intressant karriär och en intressant umgängeskrets. Och jag tänkte visa lite grann hur vi ställer upp artiklarna och hur vi jobbar med olika delar av artiklarna. Och då börjar vi först med det som vi kallar för huvudet och meriten. I huvudet står det vad personen hette och när de föddes och så vidare. Jag ska ta det sak för sak här. Namnet. Det kanske inte verkar så konstigt vad de hette. Men det kan ibland vara ganska svårt att fastställa vad de hette. Och där får vi ibland jobba väldigt mycket just för personer i äldre tid. Där det finns olika uppgifter. Och vi tycker det är viktigt att få fram vad de också liksom kallades. Det brukar finnas med. Kan stå inom parentes. Så att man känner liksom igen dem. Det här är den personen. Viktigt är ju förstås var, när och var de föddes. Och det här är sånt som vi gör på redaktionen. Det här ska vara ur primärkällor. Och det finns ett helt system för hur man gör det här och det ska inte gå in på. Men om det inte står någon uppgift alls, då är alltså uppgiften hämtad ur födelseboken eller dödboken när det gäller dödsdatumet. Här finns det en källa, det står Bunge A1:1 och så vidare. Och det beror på att födelseboken har brunnit upp för Bunge på Gotland. Så då har man fått gå till en annan källa och då anger man det så att man ska kunna hitta tillbaka. Och orterna, det är alltså församlingarna som vi anger, inte exakt vilken ort de föddes på. Här ser ni också föräldrarna. Han var alltså en bondson som lyckades läsa vidare och få en god karriär. Och här ser ni vad föräldrarna hette, både fadern och modern. Och det kan vara mycket jobb att hitta det. Och det gör vi också på redaktionen. Sen kommer en liten meritförteckning som vi också gör. Och det är inte allt. Utan vi försöker få med det viktigaste kring utbildning, yrken. Men också utnämningar av olika slag. Ni ser på slutet där att han var korresponderande ledamot av Kungliga Örlogsmannasällskapet. Vilket den där betydningen, förkortningen ÖS står för. Vi har en förkortningslista som man kan kontrollera allting. Man har haft en enorm förkortningssjuka på den här arbetsplatsen. Vi försöker faktiskt minska antalet förkortningar. Men det finns många förkortningar och det kan man då kontrollera i en särskild lista. Efter den där lilla meritförteckningen så får vi veta maka eller make. När de gifte sig och sen hennes uppgifter då, i det här fallet en skådespelerska och hennes föräldrar. Och det är också typ av uppgifter som vi tar fram här på redaktionen och lägger ner ganska mycket jobb. Det här är uppgifter som ofta är faktiskt är felaktiga. Och felaktiga uppgifter av det här slaget traderas väldigt lätt vidare. Där försöker vi vara väldigt noga och gå så långt som man kan för att hitta dessa uppgifter. Ni ska kunna lita på det. Sen efter detta huvudet så kommer den berättande texten. Och det är det som vi beställer från externa författare. Där de ska kort då, på några sidor sammanfatta det viktigaste i gärningen. På ett lättläst och tillgängligt sätt.
Jag måste bläddra lite i mina papper, ursäkta. Jag tänkte att jag skulle säga att ni ser kanske att det inleds Anton S. Och han heter ju Anton Julius. Och så skriver vi för att tala om vad han kallades. Det kan man ju veta. Står det bara S, då kallades han för hela det namn som finns där uppe i huvudet. Och här får man veta lite då, någorlunda kronologiskt, vad han gjorde och vem han var. Vi tar också fram en bild. Och det har varit viktigt från första början att man tycker att man ska kunna se hur de såg ut. Det är inte alla lexikon som har, biografiska lexikon som har den där bilden. Och det här är rätt mycket jobb. Vi har en särskild bildredaktör. Och vi försöker, som ni ser, också ange var vi har hämtat bilden. Det gjorde man ju inte i början. För det här med upphovsrätt för bilder, det var liksom inte en fråga för 100 år sedan. Det är ju en viktigare och viktigare fråga. Vi har jobbat jättemycket för att göra detta så korrekt som vi bara kan. I den här berättande texten så dyker det upp andra namn också. Personer som han var elev till eller kompis med eller så. Och där försöker vi göra hänvisningar. I texten som finns i böckerna så står det inom parentes då en hänvisning till det band där de är omskrivna. Men om ni går in i nätversionen så kan ni ofta klicka på en länk. Ni kan se här att han var kompis med Strindberg om ni vill titta på den här artikeln senare. Och här får vi veta att han var ute och reste på olika såna här expeditioner som var väldigt vanliga i slutet av 1800-talet. Han var med på Vega till exempel. Då ville man ha en zoolog som kunde göra iakttagelser. Men han arbetade också på en flickskola, den Hammarstedtska flickskolan i Stockholm, då för att försörja sig. Och han var väldigt charmerande tydligen, så det uppstod en Stuxbergsfeber bland de här flickorna. Det kanske man kan förstå när man ser hans lockar och ungdomliga utseende. I slutet av artikeln så står det här att han var mitt i livet, till synes frisk, när han uppstigen till en ny arbetsstad drabbades av en hjärtattack och avled 53 år gammal. Här kommer vi då till punkten för hans liv som ganska ofta så säger man någonting om deras sista tid. Och ibland så kanske man här också sammanfattar lite vad var det viktiga i gärningen. Efter den berättande texten så ger vi också lite arkivuppgifter så att man ska kunna gå vidare och hitta viktiga arkiv där det finns till exempel brev eller manus som Stuxberg har skrivit. Det är inte fullständigt, men det ska vara en hjälp vidare. Sen har vi också en bibliografi över hans tryckta arbeten och vi har en särskild redaktör som bara jobbar med detta. Och det är ett väldigt stort arbete och ett viktigt arbete tycker vi. Här ser ni, han har ganska lång bibliografi, jag ska inte gå igenom hela. Men det är egna verk först och bidrag och då menar man artiklar och sånt. Sen på slutet så får man också veta vad är det för källor och litteratur som artikeln bygger på. Och det är ju både författarens källor och litteratur och det som vi själva har använt i arbetet. Vi har ju inte noter annat än efter citat och då finns de i en parentes efteråt. Men i övrigt så ska man gå till den här litteraturen och hitta uppgifterna. Och det är ju för att kunna skriva kanske lite ledigare men också för att det skulle tynga väldigt mycket med noter. Och sist så ser ni namnet på författaren. Det är Benny Jakobsson, en idéhistoriker. Som har skrivit artikeln. Ja, det var lite grann hur vi lägger upp en artikel. Vi har ju också släktartiklar. Jag går inte igenom det. De gör vi ju på redaktionen. Och där får man samman personer som tillhör samma släkt. Och det är lite kortare uppgifter om var och en. Men det kan man ju titta. Ni kan ju gå till lexikonet. Och det är väldigt lätt att hitta. Man söker egentligen i Google på Svensk biografisk lexikon. Så kommer man...
väldigt lätt rätt till det. Jag tänkte avsluta med en bild på oss i redaktionen. Det är vi fem som gör detta. Det är Åke som jobbar med bibliografierna, Jakob och Lena och Roger som är här på redaktionen. Lena är också vår bildredaktör och Roger jobbar med de här född och död och hustru och make och de här grundläggande uppgifterna. Alla redigerar ju också artiklarna. Och så är jag som huvudredaktör där i mitten då. Det är jag som jobbar mycket med urval, beställa från författarna och även med mycket med slutproduktionen. Ja, tack så mycket. Jag slutar där och om det finns frågor så... Tack Åsa. Vi får vara väldigt glada att Bertil Boethius inte gav upp, får jag säga. Och att det är fint att ni har hängt med i den tekniska utvecklingen. Claes, hur ser det ut med frågor i chatten? Ja, jag hoppas jag hörs. Ja, du hörs bra. Det syns ju också. Det är en fråga här som... eller en kommentar. Vore stort värde om ni även hade en länkad dataversion av artikelhuvudet, skriver Magnus Säljö. Ja, länkad till källor då förstår jag att du menar. Ja, om vi var fler skulle vi kanske klara det. Just nu klarar vi inte den typen av uppgifter. Men det är så att man kan drömma om att man mer och mer ska kunna länka och hjälpa till andra resurser. Det är ju, de drömmarna har jag också, men just nu kan vi inte realisera dem. Så. Ytterligare en synpunkt då. Efter den första är att han skriver att jag skulle gärna vill jag se att SBL med sin domänkompetens är med och pekar på förbättringar med Riksarkivets data. Har du någon kommentar till det? Ja, jag kan säga att det är aldrig någon som frågar oss. Det kan jag väl säga. Det är glädjande att du tycker vi har domänkompetens. Jag vet inte om de andra tycker det. Ja, jag ska framföra det. Det kanske är mitt bästa svar. Jag ska säga något om det. Jag skriver in Åsas e-postadress här för den händelse att någon vill mejla Åsa efteråt och fråga någonting eller ge synpunkter. Sådär. Ganska enkel e-postadress. Det stämmer, Åsa. Jag ser inte, men nej, du ser inte. Asa, nej. Om ni skriver Asa och Karlsson med K och 2S så är det inga problem. Ni får inte skriva Åsa, då går det åt pipan. Ja, @riksarkivet.se. Ja. Det var ingen mer fråga i chatten. Det var ett tack inskrivet också, ett stort tack. Jag tänkte själv fråga, passa på att fråga då, när det finns lite utrymme. Hur ser det ut med de här... det arbetet som ni har framför er när det gäller det här med urvalet av personer. Det måste ju vara grannlaga arbete att hålla reda på vilka som... Alltså, det måste ju finnas stor risk, tänker jag, att man glömmer bort, missar vissa personer och så. Har ni ett tipsregister eller hur ser det ut? Ja, det har vi faktiskt. Vi har ett tipsregister. Sen kan jag säga att det vi gör är att vi klipper Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet varje dag, alltså runorna, nekrologerna där. Vi försöker liksom hänga med. Man ser ju mycket genom Facebook nu och då försöker vi skaffa fram om det är runor i andra tidningar. Så att man sparar informationen. Vi har ett jättestort klipparkiv med all den här informationen. Vi har ju också försökt att skanna personregister och liksom föra in dem i ett sökregister så vi ska hitta viktiga personer. Det är lite sådana saker. Och sen får man prata med folk och höra vad de säger. Vad är viktigt och vad är inte viktigt. Så att det är, ja, det är jättesvårt att säga. Vi använder ju förstås andra lexikon väldigt mycket. Det måste jag ju erkänna. Svenska män och kvinnor som kom på 40-50-talen. De är ju viktiga för oss. Men vi försöker att se vad har hänt med forskningen sedan dess. Så vi inte missar viktiga personer.
Men jag känner mig efter mer än 20 år så känner jag mig mindre stressad av denna fråga. Och man liksom kanske ser själv att jag förstår att vi säkert gör fel. Vi gör så gott vi kan, men det blir säkert fel och vi missar och så. Det stressar mig inte lika mycket idag som det gjorde för 20 år sedan. Det kan jag i alla fall säga. Och jag tänker också att med hjälp av nu när vi finns på nätet och så småningom kanske man inte måste jobba alfabetiskt när vi har kommit till Ö. Kanske det kommer bli lättare att rätta till den typen av misstag. Man kan ju också säga att ibland biograferar vi folk som kanske inte var så intressanta. Vi brukar säga att när man nyligen är avliden, då är ju alla jätteviktiga. Det kan ta några år innan man ser hur viktig var den här gärningen egentligen. Så vi tror att det finns också personer med som sen blev ganska bortglömda. Så det går åt båda håll på något. Var det svar? Ja, men jätteintressant att höra. Det måste ju vara svårt taget. Och det här du säger om, det finns ju många personer som naturligtvis, eftersom det är bokstavsordning, så som borde ha varit med i tidigare utgivna band. Mm. Ja. Astrid Lindgren till exempel. Ja. Ja, men det har inte funnits någon sån diskussion om supplementband, eller man får börja om helt enkelt om man ska, eller hur ska man göra? Alltså jag tänker att när vi har kommit till Ö, då tror jag inte att man börjar om, utan då måste man nog jobba på ett annat sätt för att komplettera. För det kommer nog att framstå som extremt gammalmodigt om man skulle köra den modellen igen. Men det är svårt för oss att liksom jobba fram en modell. Vi har ju fortfarande, vi börjar precis på T nu. Så vi har ju några bokstäver kvar och vårt uppdrag är att göra klart. Det uppdraget har inte försvunnit. Men det är klart att jag skulle ju jättegärna vilja börja komplettera, till exempel på kvinnosidan, va? Öka, ta med sådana kvinnor som man har missat tidigare. Men ja, just nu mäktar vi inte riktigt med. Vi är 5 personer och vi har inte räckt för att göra den. Men det är högt på listan, det kan jag verkligen säga. Jag tycker också att det ska bli väldigt intressant att se hur ska vi kunna spegla den stora invandringen till Sverige. Där är inte vi ens i närheten. Vi hade nu när vi var på SZ. Den bokstavskombinationen inledde ganska många ungerska efternamn. Och då plötsligt så var det flera personer med sådana namn som hade väldigt viktiga gärningar och som vi lyckades inkludera i lexikonet. Och det ska bli intressant att se hur ska man lösa det i en framtid. Alltså hur mycket kommer de grupperna också få nekrologer i tidningarna. Alltså, det gäller ju att det finns ett sätt för oss att se de här gärningarna. Det tänker jag mycket på. Vad händer när man slutar skriva om folk i tidningen? Den här typen av små runor som fortfarande existerar. Hur ska man få fram informationen? Ja, du förstår liksom. Jag tycker framtiden har en del rätt stora utmaningar som, ja, jag är nog för gammal för att behöva ta itu med dem. Men min efterträdare kommer nog att få grubbla över de här sakerna. Magnus skriver som en kommentar här nu att 31% av historiens viktigaste svenskar har inte kommit med. Det är nog ännu fler. Ja. Ja. Ja, men om ingen har någon mer fråga så får vi avsluta helt enkelt för idag. Vill du säga något, Kerstin? Ja, tack Åsa. Det här var jätteintressant. Och jag undrade också det här hur ni ska göra när ni har kommit till Ö. Nu har jag fått svar på det. Nästa lunchföredrag, det blir den 21 april och då kommer Petra Nyberg, Riksarkivet Lund, och berätta hur hon har använt arkiv när hon skrev sin roman Missgärningar, en historisk true crime-roman. Kom ihåg att ni är välkomna att besöka oss för att söka bland de 80 hyllmil arkivmaterial som finns hos Riksarkivet runt om i landet. Information om var vi finns, vilka tider vi har öppet
öppet och hur du kan beställa fram material till läsesalen finns under Kontakta oss på vår webb riksarkivet.se. Tack för idag. Tack så mycket. Hej då.